Hur var det att vara i den där bollen? Det var spettigt. Gjorde det ont? Nej. Den är mjuk. Mm. Hur kom det sig att du ville prova det där då? För jag tyckte det såg roligt ut. Och det var det också, eller? Mm. Hur länge har du varit med i Norrstrands IF? Väldigt länge, typ. Jag tror det här är mitt fjärde eller femte år. Och du tränar varje vecka? Mm. Ska du bli fotbollsproffs när du blir stor, eller? Jag tror det. Tillsammans med Annie Jarl så hade ett par hundra barn och ungdomar samlats på den årliga NIF-dagen i Karlstad som föreningen Norrstrands IF arrangerar. Och det är många som arbetar hårt för att få till den här dagen som innehåller mycket fotboll förstås, men också en hel del annat kul för alla barn. Ja, vi får ihop allt med frivilliga krafter, både föräldrar som ställer upp som tränare, som ställer upp som funktionärer, alla aktiviteter med lagledare och matchvärdar, och även vi i styrelsen har ju lagt ner enorm tid för att planera den här dagen. Och alla är här, hur många har varit här egentligen? Det är svårt att säga, men vi har haft ungefär 200 barn och ungdomar som har spelat matcher här under hela dagen. Och så kan man ju räkna då att minst en förälder i alla fall har väl förhoppningsvis varit här också. Så jag kan tänka mig en 400-500 personer har säkert varit här rullandes under dagen. Det här är ju en dag som vi har börjat med i fjol igen. Vi har haft det för många år sedan, men nu började vi i fjol igen och vill ha den här just för att uppmärksamma våra barn, ungdomar, även föräldrarna, till att vi har någonting enormt fint gemensamt. Och det är idrotten, fotbollen, som vi alla lägger ner väldigt mycket stor tid på. Bygga lite klubbande. Absolut, och det är ju även till för kommande barn, ska vi säga. För det finns ju mycket områden som byggs och de har också varit jättevälkomna. Inte att spela, men att vara här och njuta av den här dagen och kanske få intresse av att komma hit och börja spela. Ja, vi pratar med jättemånga glada barn här. Kommer ni att göra det här igen? Absolut, det kommer vi göra. Blir nästa år igen. Hoppas jag inte säger för mycket, men det gör jag inte. Och nästa år fyller vi ju faktiskt 90 år. Så då hoppas vi att vi kan göra något lite extra när det gäller det också. Vad tycker ni om NIF-dagen? Det är kul. Berätta vad ni gör här då. Vi spelar fotboll. Och det här är något sånt här fotbollsdart eller någon måltavla? Ja, typ. Hur går det då? Bra. Har ni fått höga poäng eller? Ja. Vilka lag håller ni på då? Bortsett från Norrstrand då? Chelsea. Jag vet inte riktigt. Men ni spelar alla i klubben? Ja. Är det roligt att ha en sån här dag, eller? Ja. Vad är det bästa då? Att spela fotboll. Spela fotboll med kompisar. Mm. Men de här grejerna som är lite extra då, är det inte kul det heller? Jo, det är kul. Allt som är kul. Ja. Vad tycker ni om NIF-dagen? Jättekul. Det är jätteroligt att spela fotboll och få vara med andra. Vad gör ni här då, mer än att spela fotboll? Typ gör utmaningar. Typ, ja. Jag vet inte. Hur går det med de utmaningarna då? Bra. Har ni varit med i Norrstrands IF länge eller? Ja, väldigt länge. Jag tror jag har varit med i typ 5 eller 6 år. Tränar ni mycket då eller? Ja, 3 gånger i veckan. Vad har varit bäst idag då? Ja. Att få spela matcher och de där bollarna där borta. Jaha, de där som man går emot varandra med. Ja. Får vara en fotboll själv helt enkelt. Ja. Det är roligt och det är kul att spela matcher och så. Har du varit med i föreningen länge? Ja, jag har alltid spelat här. Ja. Och spelar du då? Forward eller back eller målvakt? Eller? Oftast forward. Vad har du gjort här idag då? Du har spelat lite match, är det? Ja, spelat lite match, kört lite speedshooting. Kanske ska kolla på matchen sen mellan Norrstrand och Färjestad.
Är det cupmatcher eller hur går det? Nej, bara lite för att det är kul typ. Ja. Vad tänker du dig en karriär som fotbollsspelare eller? Ja, jag hoppas att komma till landslaget någon dag, men just nu fokuserar jag bara på vårt lag. Jag hoppas att det går bra för oss. Favoritlaget bortsett Norrstrand då? Liverpool. Har du spelat fotboll här då? Ja, det har jag. Hur går det då? Det är helt okej. Vi förlorade två första, men nu vann vi en. Men det är inte på så blodigt allvar en sån här då? Nej, det är ju mest för skojs skull och för att stötta föreningen. Är det roligast att spela fotboll eller finns det mycket annat att göra här då? Nej, fotboll är roligast. Hur länge har du varit med i föreningen? Lite mer än 5-6-7 år kanske. Kommer inte riktigt ihåg. Hur går det då? Vill du bli fotbollsspelare också när du blir stor? Ja, om det går bra så vill väl alla det. Vad har du för mål då? Ja, Barcelona vill jag väl spela i helst. Ni hade precis spelat fotboll och det hände någonting där? Ja, det är så att när vi var på plan då så blåste de igång. Och då så trodde vi att vi skulle gå av planen, men då så började de köra och då så fick de ett mål. Mm. Men ni har spelat många matcher idag, eller? Tre matcher har vi spelat. Det har gått sådär. Alltså ingen bra, eller? Nej. Vi är första. Vi har förlorat två stycken och en oavgjord. Men idag är det ju en sån där dag så det kanske inte gör något om man förlorar. Nej. Och vi försökte också vinna Marabos också. Så det stora Marabos. Vad är det bästa med NIF-dagen då? Bortsett från att spela fotboll? Man får nya kompisar ibland. Ja. Man får träffa nya för det blir så mycket blandade lag. Och att vara med kompisar. Sådär. Och lära känna varandra. Och så fick ni så bra väder också. Ja. Ska ni bli fotbollsspelare när ni blir stora eller? Vet inte. Kanske, jag vet inte. Real Madrid kanske ser jag det. Ni har lirat fotboll här idag på NIF-dagen. Ja. Hur gick det då? Ja, vi vann 2 matcher av 3. Det är bra eller? Ja, hyfsat. Har ni varit med i Norrstrand länge? Ja, nej, inte så jättelänge. Inte jättelänge. Sen januari. Tränar ni mycket eller? Ja. Mm. Hur mycket då? Hyfsat mycket tror jag. Ja. Ja. Ska ni bli fotbollsspelare när ni blir stora också? Ja. Mm. Det ska bli kul. Det ska bli kul. Vad är favoritlaget då? Var ska ni spela? Om ni inte spelar i Norrstrand, var ska ni spela då när ni blir stora? Liverpool. Ja. Manchester United. Manchester United, Liverpool och sånt. Det är man hejar på. Och som avslutning på dagen så bjöds publiken på en annorlunda fotbollsmatch mellan Norrstrands IF och Färjestad BK med massor av SHL-stjärnor i laget. Du såg bekväm ut där ute på plan. Ja, men det kändes skönt. Den klassiska sulfinten satt fortfarande i sen. Det var några år sedan man gjorde den senast, men det var skönt. Men du började med fotboll, eller? Ja, jag har ju spelat fotboll, kanske inte syndes, men jag har spelat den en del år. Så att, det var skönt att vara tillbaka på fotbollsplan. Ja. Vad tycker du om såna här grejer då? Det är lite kul för barnen och sådär. Ja, verkligen fantastiskt kul. Kolla runt, så mycket folk, så mycket barn, livligt, glatt. Massa liksom prickskjute och allt, så att det är otroligt rolig dag och väl organiserat. Höll ni igen lite med tanke på skadorisk och så, eller?
Nej, vissa gjorde nog det tror jag. Vissa var nog inte bättre, men det var otroligt kul och det var skönt att få springa lite. Hur känns det där att spela mot SHL-spelare? Ja, väldigt roligt. Det var tufft. Man var väldigt trevligt och roligt faktiskt. Och du fick göra mål? Ja, äntligen får jag göra mål i alla fall. Jag försökte i början, men till slut lyckades vi göra mål. Det var trevligt. Då kunde du skryta med att du gjort mål på riktiga hockeylirare. Ja, eller hur? Det är toppen. Vad tycker du om NIF-dagen då? Det var väldigt trevligt. Fantastiskt. Mycket folk. Ja, fin väder. Har du varit med i klubben länge? Ja, jag är ledare här. Jag har spelat för i A-laget. Ja. Du är lite anfått. Helt slut. Ni fick ta i lite. Ja, verkligen. Men så är det roligt, trevligt.